Bingolottos upp till miljonen presenteras av Mio, möbler och heminredning. Fritidsresor, Blue Village, familjehotell vid stranden. Lekmer.se, leksaker, barnkläder och babyprodukter. Och cdon.com, hemelektronik, mobiltelefoni, film och musik. Maria och Jonas, en blivande lärare och en sportjournalist. Två vetgiriga typer, men räcker deras kunskaper för att gå hem med miljonen? Följ med hur det går och gör det gärna via vår app. Där kan du själv spela och samtidigt vinna fina vinster. Och det gäller ju förstås också i Bingolotto som jag drar igång i sjuan direkt efter Upp till miljonen. Välkomna till Bingolottos Upp till miljonen. Det här är programmet med två tävlande, nio kluriga frågor och en massa pengar i potten. I slutändan så kan det bli så att våra tävlanden går härifrån med bara 100 kronor. Men det kan också bli 1 miljon kronor. Och de som tävlar ikväll, det är Jonas och Maria! Hej! Hej! Tjena Jonas. Välkomna hit. Tack. Tack så mycket. Mår ni bra? Ja. Absolut. Lite nervösa? Ja. Ganska mycket. Ja. Jag förstår det. Ni har varit vänner länge. Ni har varit kompisar sedan ni var typ 13-14. Visst är det så? Ja. Hur ser er relation ut? Hur skulle ni beskriva den? Vi är ju själsfränder kan man säga. Väldigt, väldigt nära vänner. Och vi... Bästa vänner. Ja. Och bor tillsammans. Fast vi inte är tillsammans. Har ni någonsin varit tillsammans? Ja. Men nu är ni bara kompisar. Ja, precis. Själsfränder. Ja. Ni två då, om ni skulle gå härifrån med 1 miljon kronor, mycket pengar. Hur ser era drömmar ut? Vad skulle ni göra för de pengarna? En resa. Vart någonstans? Colombia. Varför just Colombia? För att jag kommer därifrån. Så vad vill du göra under den här resan? Upptäcka och se landet. Du har inte varit där förut, eller? Nej. Aha. Och såklart ta med dottern dit också. Åker du med också? Absolut, jag hoppas att jag får följa med. Okej då. Jag hoppas att ni går härifrån med massa pengar. Och ni har ju egentligen redan vunnit bara genom att vara här. Men exakt hur mycket ni två kommer gå härifrån med, det är upp till er. Och era pengar, de finns i kvällens 20 kuvert. I varje kuvert så finns det ett belopp mellan 100 kronor och 1 miljon kronor. De här beloppen, de är slumpvis placerade i våra kuvert, numrerade 1-20. Och alla kuvert utom ett kommer Jonas och Maria att välja bort under kvällen. Och innehållet i det sista kuvertet, det är det som kommer bli er vinst ikväll. Nu skickar vi ner kuverten. Och nästa gång som vi ser dem, det är när ni väljer att sätta dem i spel. Varsågoda att välja era fyra första kuvert. 20 och 10. 9 och 5. Och kom ni ihåg att det finns ett belopp i varje kuvert. Och det ni ska göra för varje fråga som ni får, det är att försöka behålla det kuvertet med det högsta beloppet i. Här kommer er första fråga. Vilken av följande supermodeller är äldst? Emma Wiklund, Paulina Porizkova, Cindy Crawford eller Elle Macpherson? Vi vet inte vilket belopp som finns i vilket kuvert, men det gör vår dator. Så nu kommer det högsta beloppet att kopplas till den supermodellen som är äldst, det näst högsta beloppet till den näst äldsta supermodellen och så vidare. Tre alternativ ska ni välja bort. Börja med den modellen som ni tror är yngst utav de här fyra. Emma Wiklund känner man igen och Cindy Crawford. Ja, Emma Wiklund hette ju Sjöberg innan. Ja, precis. Mm. Det var min känsla också. Det var de två namnen som jag direkt kände igen. Paulina Porizkova känner bara igen till namnet, men jag ser inte personen framför mig. Och Elle Macpherson, samma sak.
Cindy Crawford, var inte hon typ stor när jag var liten? Eller jag liksom. Emma Wiklund var väl stor på 90-talet, eller? Ja, hon var också en sån. Har Elle McPherson något med modemagasinet Elle att göra? Eller heter hon bara så? Jag vet inte. Elle McPherson. Nähä. Nej. Jag vet inte. Börjar vi med det? Ja, vi tar bort det. Vi tar bort Elle McPherson. Kuvert nummer 9. Ni har slängt L. Det innebär att ni också har slängt. En halv miljon. Oh, direkt. Mm. Det var ett riktigt högt belopp att börja med. Ja, hörni, jag slänger den. Och sen så tar vi nya tag helt enkelt. Vad är din känsla nu då? Ta bort Paulina. Ja, eftersom jag inte känner till henne så. Det var tydligen en uppenbar dålig taktik. Ja, det men var det. Vi kör fortsätta på den då. Ja. Vi får löpa linanet. Ja. Ja, och ta bort nummer 10, Paulina Poliska. Precis, Paulina. Yes. Er vinst ikväll, den kommer inte att bli 50 000 kronor. Fel sida. Mm. Också ett rätt högt belopp där. Mm. Jag trodde att Cindy var äldst. Det är ju de två vi kände till från början. Och av de två så är väl känslan att Emma är yngre, va? Ja. Det är, enda, det är väl magkänsla ja, egentligen. Ja. Vi har inget annat att gå på här. Supermodeller var inte vårt ämne kanske. Nej. Ska vi ta bort Emma då? Det gör vi. Emma Wiklund. Ni kommer inte gå härifrån med 100 kronor. Skönt. Ni tror att Cindy Crawford är den äldsta. Och om ni nu har rätt så vet vi att det ligger 1 miljon här i. Mm. Vi ska kolla om ni har tänkt rätt. Ni där hemma, ni kommer att få se den rätta svarsordningen. Det får inte vi göra här i studion för att göra det lite svårare för Jonas och Maria att gissa vad som finns i kuverten. Och blir ni där hemma nu sugna på att spela ni också, då laddar ni ner vår app. För då kan ni utmana era polare eller våra tävlanden. Ja, det var en riktig rivstart. Halvmiljonen åkte på en gång nästan. Men ni har väldigt många höga belopp kvar. Svårt att gissa vad som finns i det här kuvertet. Men innehållet i kuvert 20 som ni får med in i finalomgången. Det kan bli vinst ikväll. Varsågod och välj 4 nya kuvert. 13 och 7. 8 och 6. Er andra fråga, den ser ut så här. Vilken av dessa insjööar är störst? Frösön, Visingsö, Färingsö eller Kollandsö? Nu kommer det högsta beloppet att kopplas till den insjööö som är störst. Tre utav alternativen ska ni välja bort. Har du varit på några av de här öarna, Maria? Jag tror att jag har varit på Visingsö när jag var liten. Men det hjälper ju inte oss så jättemycket just nu. Där åker man sådana här remmalag. Ja, precis. Den är jätteliten i alla fall. Ja. Den är bara. Känner du till någon av de andra? På Frösön har jag varit och tittat på Enduro-VM. Det ligger den utanför Östersund. Den var jätteliten. Den är rätt stor i Storsjön. Ja, men Visingsö är ju mindre i alla fall. Ja, Visingsö är mindre än Frösön. Ska vi ta bort den och sen fortsätta tänka? Ja, ja. Det tycker vi. Vi tar bort Visingsö. Visingsö? Er vinst ikväll kommer inte att bli 500 kronor. Då vet vi att ni kommer gå härifrån med minst 1000 spänn i alla fall. Kanon! Alltid något. Vi kör på. Kollandsö skulle kunna ligga i Vänern. Färingsö. Färingsö låter den säger, litet. Den säger mig ingenting. Färing. Nej, jag har ingen aning. Nej, vi får ta bort. Ja, vi tar bort Färings. Färingsö. Ja. Ni kastar i Färingsö.
Det innebär att ni också har kastat. 75 000. Storsjön är väl, det är ju en klart mindre sjö då än Vänern, så det kanske får plats ett mindre öde. Det är ju inga jättestora öar i Vänern heller om man tittar på kartan, om den ligger i Vänern. Vi kan ju spara den som vi känner till. Det är svårt, ja, det är svårt att satsa på någon som man inte vet vad det är. Då slänger vi Kollan. Ja, så gör vi. Kollansö ska bort. Kollansö. Ni kommer inte att gå härifrån med 10 000 kronor. Bra. Då har vi en insjöö kvar. Ni tror på Frösön, att den är störst. Ja. Och om ni nu har resonerat er fram till rätt svar, då kommer det ligga minst 100 000 här i. Nej. Ja, Färingsö, det är faktiskt en insjöö som finns i Mälaren. Och den är Sveriges näst största insjöö. Inte så lätt att veta kanske. Nej. Nej. Ni trodde på Frösön som tyvärr inte var rätt svar. Och än en gång är det lite svårt att tippa vad som finns här i. Men innehållet i kuvert 13 kan bli er vinst ikväll. Vi kör på. Fyra nya kuvert. 15 och 1. 19 och 4. Er nästa fråga, den lyder. Vilken barnboksfigur dök upp först? Alfons Åberg, Totte, Petsson eller Ronja Rövardotter? Nu kommer högsta beloppet att kopplas till den barnboksfiguren som dök upp först. Alfons Åberg firade ju 40 år. Ja. Visst gjorde han det? I fjol kanske. Så i sådana fall borde han ha kommit 72. Ronja är en av hennes sista. Ja. Det kan vara den allra sista Astrid Lindgren-boken. Ja. Början av 80-talet kanske. Ja. Petsson är han som ritar så bra. Men då måste väl vara bra gamla. Eller bra gamla, men ett tag i alla fall. Ja, nej, vi läste ju Petsson när jag var liten i alla fall. Ja. Jag har ju den här pannkaksboken. Ja, precis. Totta har ingen känsla för riktigt. Jag kan inte se han framför mig heller. Alltså, jag skulle nästan kunna tro att han är så ny på hittan. Men ska vi ta bort Ronja som vi tror är... Ja, någonstans däremellan. Ja. Ja, vi tar bort Ronja. Ronja. Ni har slängt Ronja. Det innebär att ni också har slängt bort 30 000 kronor. Vem är den där Totte? Ja, är det han som är i sandlådan? Och ska bada sen? Ja, kanske. Ja, jag vet. Min känsla är att Alfons och Petsson kan vara, det kan vara hårfint där. Men då tar vi bort Totte. Ja. Totte, bort med dig. Er vinst ikväll, den kommer inte att bli 200 000. Ett högt belopp. Var det där på Totte? Men ni kan ha valt höga kuvert. Det kommer inga nya Petsson-böcker, men det kommer fortfarande nya Alfons-böcker. Ja, eller? Men då menar du att det är slutet på Petsson? Jag menar att gubben som skriver böckerna blev gammal kanske. Då tar vi bort Petsson. Ja, okej. Okay. Vi står för det beslutet. Vi tar bort Petsson. Petsson. Mm. Ni tog bort Petsson. Det innebär att ni två inte kommer gå härifrån med 1000 kronor. Jättebra. 1000 spänn. Ni tror att Alfons Åberg var den barnboksfiguren som dök upp först. Vi ska se om ni har tänkt rätt. 1000. Du var faktiskt lite inne där på Totte, att han skulle bada och så. Det är Totte badar, Totte bakar, Totte går till doktorn och de där. Och första boken kom ut 68 och skrevs av Gunilla Wolde. Ja, känns som att jag repeterar mig själv här, men vi vet ju inte vad som finns här i.
Vi vet att det är mindre än 200 000 i alla fall. Och innehållet i kuvert nummer 19, det kan bli er vinst ikväll. Nu har ni där hemma chansen att vinna pengar, hela 50 000 kronor, genom att ringa in och svara rätt på vår tittarfråga. Ni ringer in på 099 315 10. Frågan den lyder, vilken barnboksfigur dök upp först? Bert, Barbapappa, Teskedsgumman eller Mulle Meck? Ta chansen och ring in nu, vet jag. Jonas och Maria, de har haft en lite småsvajig start, men miljonen, den är fortfarande kvar. Allt kan hända. Vi ses snart igen. Bingolottos upp till miljonen presenteras av Mio, möbler och heminredning, och fritidsresor, Blue Village familjehotell vid stranden. Bingolottos upp till miljonen presenteras av lekmer.se, leksaker, barnkläder och babyprodukter, cdom.com, hemelektronik, film och musik. Välkomna tillbaka till Bingolottos upp till miljonen. Jonas och Maria, ja, de har haft en liten svår start, men miljonen är kvar och jag bara vill gå vidare. Hur känner ni? Jag känner nästan så också. Eller hur? Mm. Nu plockar vi den här miljonen tycker jag. Ja, nu plockar vi den här miljonen tycker jag med. Men ni får börja med att välja fyra nya kuvert. Ja. 16 och 2. 14 och 11. Er nästa fråga, den ser ut så här. Vilken av dessa låtar har legat längst på Svensktoppen? Guldet blev till sand, De sista ljuva åren, Håll mitt hjärta, Två mörka ögon. Nu kopplas det högsta beloppet till det rätta svaret. Alltså den låt som har legat längst på Svensktoppen. Vi är från Värmland i varje fall, så då kan vi ju dansband tänkte jag säga. Två mörka ögon, det är Sven Ingvars, va? Mm. Håll mitt hjärta är Björn Skifs. Ja. Låg jättelänge. De sista ljuva åren är Lasse Stefans och någon mer. Du vet. Och Guld blev till sand var ju musikalen. Ja, Peter Jöback. Den låg etta väldigt länge också. Ja. Jag är ganska säker på att Två mörka ögon kommer längre ner på listan. Men den kommer väl innan De sista ljuva åren? De sista ljuva åren tror jag slog jätterekord när den kom. Okay. Även om den har blivit slagen efter det. Det är min känsla. Okej. Okay. Två mörka ögon. Ni är överens? Ja. Ni kommer inte gå härifrån med 7000 kronor. Bra där. Men sen däremot är jag på din linje. Att ta bort de sista ljuva åren, eller? Ja. De var inte så ljuva. Nej. Nej, okej. Okay. Det är ganska... Ja. Ja, det kändes. De sista ljuva åren. Er vinst ikväll, den kommer inte att bli 5000 kronor. Du hade ju rätt där, Maria, att den låg kortare tid. Jag tror att Guldet blev till sand passerar nog kanske uppemot 2 år. Men Håll mitt hjärta tror jag låg 3 år typ. Nej, det är ingen som har legat så länge. Var din känsla väldigt stark att vara Guldet blev till sand? Ja. Aj, aj, aj. Jag skulle må dåligt om vi inte håller mitt alltså. För det känns verkligen så. Men ta 2 då. Ja, jag är så säker så jag vill nästan framhärda. Okej. Okay. Ni slänger alltså? Guldet blev till sand. Ni har slängt Guldet blev till sand. Det innebär att er vinst ikväll, den kommer inte att bli 300 000. 300 000. Vi har en... Det kan betyda att vi har miljoner med oss. Låt kvar. Det är för positiv. Hur känner du just nu, Maria? Nu hoppas jag att den där ploppar ut lite. Håll mitt hjärta. Vi ska kolla. Är du glad att lyssna på honom nu? Att han fick bestämma? Ja, du kanske ska få bestämma lite mer kanske. Ja.
Den här låten har legat 142 veckor på Svensktoppen. Nästan 3 år då. Ja, det här känns ju faktiskt bra att få säga. Vi vet att det ligger, hur mycket då? En miljon. 1 miljon i kuvert nummer 2. Och det här beloppet får ni mer in i finalomgången. Och innehållet i kuvert nummer 2 kan bli vinst ikväll. Vi har bara 4 kuvert kvar. Jag tycker vi bara tar upp dem, för det finns inte så mycket att välja på. Er sista fråga i grundomgången, den lyder: vilken av dessa krigsaktioner under andra världskriget påbörjades först? Operation Tango, D-dagen, Ardenneroffensiven eller Operation Barbarossa? Nu kopplas det högsta beloppet till rätt svar. D-dagen var ju landstigningen i Normandie där. Operation Barbarossa känns också bekant. Man kan inte riktigt placera den. Kan det vara tyskarnas anfall på Ryssland? Nej, jag vet inte. Ardenneroffensiv. Ardennerna ligger ju nere i Italien. Det är ju bergskedjan där, va? Alltså, Operation Tango, det låter ju så här amerikanskt, eller hur? Ja. Kan det ha något med avslutningen där att göra när de fällde atombomberna över Japan? Men då tar vi bort den då. Ja. Ja, och amerikanerna gick ju in i kriget senare, hur som helst. Det låter amerikanskt, så. Vi tar bort Operation Tango. Ni kommer inte gå härifrån med 15 000 kronor. Ert näst lägsta belopp. Det försvann där. Ardenneroffensiven. Tror vi att de allierade gick in i Italien? Eller har det ingenting med Italien att göra? Jo, men det måste du väl ha. Det borde det ju ha. Men det borde också ha varit rätt sent under kriget i sådana fall, känner jag. Det känns som att den borde ha varit sent. Ja, vi tar bort den offensiven. Ja. Er vinst ikväll, den kommer inte bli 20 000 kronor. Någonting sa mig att Barbarossa var tyskarnas attack på Ryssland. Den måste ha inletts tidigare i sådana fall. Och i sådana fall så skulle D-dagen komma efter. Man går väl inte upp till attack mot Ryssland om de attackerar det från andra hållet? Eller? Nej. Så min känsla är att vi tar bort D-dagen ändå. Jag står bakom dig. Då gör vi så. Vi tar bort D-dagen. D-dagen. Ni slängde D-dagen. Då har ni samtidigt slängt 25 000 kronor. Ni är fullkomligt länsa i den här sidan nu. Ni tror på Operation Barbarossa. Att det var den krigsaktionen som kom först. Vi ska se om ni har tänkt rätt. Väldigt, väldigt snyggt. Väldigt mycket tur, tror jag. Mycket hand, tycker jag. På något sätt kom ni i alla fall fram till rätt svar. Det var Tysklands anfall på Sovjet 1941. Trevligt kuvert, va? Mycket trevligt. Ni får mer det in i finalomgången och innehållet kan bli vinst ikväll. Glöm inte att ni fortfarande kan vinna 50 000 kronor. Och ni ska veta att när ni ringer in så är det precis som när ni spelar på en bingolott. Då går allt överskott direkt in i svenskt föreningsliv. På det här sättet kan vi alla vara med och göra Sverige ännu bättre. Det har blivit dags att nominera till Eldsjälsgalan 2014. Vi söker föreningslivets engagerade ledare. Hjälp oss att hitta dem. Den glädjen man kan se hos människor, om man nu skolar som lärare och om man har sina elever fram och utbildar dem och skickar dem ensamma första gången. Och det är rätt enormt för en 15-åring att få uppleva det. Om man nu ska prata om Börje som en äldre själ, det är ju allt det här jobbet som han har lagt i den här flygklubben och all tid han har lagt. Alltså, han har ju en extremt förstående fru, alltså, för jag skulle inte komma undan med hälften. Jag vet att när man är på att bygga det här fältet som vi är på nu, klubbstugan och så, att man kör förbi här ibland på kvällarna och man kunde se honom stå med gytti upp i armhålorna och greja i grunden och såna här grejer. Hur lät det där uppe?
Oscars kväll. Han brukar komma på måndagar. Han börjar med lite modellflyge. Han gör ju själv inte så mycket, men han sprider en himla god värme. Och även om man inte säger så många ord så har han en underfundighet som bidrar till verksamheten. Utav alla våra medlemmar är så flyger ju inte alla, utan man måste ju hitta sin plats, finna ro i det man gör och finna glädje i det, att kunna hjälpa andra, det är nog så viktigt. Och det är tufft när någon talar om att ni inte är välkomna hit för att du har ett barn som stör. Att få träffa speciellt Börje då, som ger utav sig själv och ger utav sin tid till någon annan. Det är så mycket mer värt än en valuta på ett papper med siffror på. Det går inte att värdera. Ledare behövs på alla nivåer. Hjälp Folkspel att rikta ljuset mot dem. Nominera din eldsjäl nu. Bingolottos upp till miljonen presenteras av Mio, möbler och heminredning, och fritidsresor, Blue Village familjehotell vid stranden. Bingolottos upp till miljonen presenteras av lekmer.se, leksaker, barnkläder och babyprodukter, cdom.com, hemelektronik, film och musik. Tillbaka till upp till miljonen. Hörrni, ni har fortfarande chansen att vinna 50 000 kronor. Ta den chansen nu. Det vore väl ändå lite trevligt att börja veckan med så mycket pengar. Maria och Jonas, hur mår ni? Ni ser så himla rädda ut. Har inte släppt den? Jo, men nu börjar en ny spänning. Nu har vi miljonen kvar, det är ännu värre. Och så måste vi få bort den 3000 också. Ja. Det är vi så fokuserade på nu. Ja, alltså miljonen, den är ju väldigt nära nu. Den går ju nästan att ta på. Vi vet att den finns här bland era kuvert. Ja. Du vet till och med vilket kuvert det är i. Vad skulle ni göra för de här pengarna? Vilka drömmar skulle ni kunna förverkliga? Skulle du kunna förändra era liv på något sätt? Jag vill ju göra en resa till Colombia. Det skulle ju förändra mitt liv. Vad skulle du göra på den här resan? Berätta lite. Upptäcka landet, åka upp till där jag kommer ifrån. Du är adopterad från Colombia? Ja, precis. Jag adopterar. Mm. Åka tillbaka dit och inte bara visa mig själv utan visa min dotter var vi kommer ifrån. Liksom. Mm. Det skulle vara otroligt häftigt. Kulturen, naturen. Ja, mycket. Du då, Jonas? Vad skulle de här pengarna betyda för dig? Jag älskar ju också resa. Jag skulle ju förstås följa med, hoppas jag. Och jag tror att får vi en hel miljon så räcker det kanske till fler resor också. Hörrni, miljonen är nära. Vi ska sätta igång och spela, för den kan bli er. Känner ni er redo att gå vidare? Ja. Absolut. Härligt, tagga till nu. Det blir dags för final. Och vi har 5 kuvert som ni har samlat på er under kvällen. Och de beloppen som fortfarande är med i spel, det är de här. Vilket kuvert sa du att miljonen ligger i, Jonas? Nummer 2 här. Kuvert nummer 2. Vi ska lägga upp kuverten på tavlan nu. Och nu ska vi dölja kuvertsiffrorna och blanda dem. För att göra det svårare för er så att ni inte har koll på dem längre. Och nu när vi spelar final så kommer rätt svar vara kopplat till det lägsta beloppet. Så svarar ni rätt så försvinner 3000. Och efter följande 4 frågor så kommer ni bara ha 1 kuvert kvar. Er första finalfråga. Vilket djurs år inföll senast enligt traditionell kinesisk tideräkning? Drakens, tigerns, grisens, råttans eller tuppens? Nu kopplas alltså rätt svar till det lägsta beloppet som är 3000. Nu får ni bara välja 1 kuvert per fråga. Finns det något som har inträffat som vi kan komma ihåg? När det var OS i Kina 2008 till exempel. Ja. Då pratade de säkert mycket om det. Nej, jag kände bara igen råttan så det kan ha varit ändå. Råttan, jag håller med dig om att råttan känns bekant. Ja. Inte vet jag varför. Ska vi chansa på den lilla gnagaren? Nej, men vi var ju inne på råttan. Det är väl dumt att ändra sig då. Mm. Vad svarar ni? Råttan. Råttan?
ballarna. Vilket kuvert hoppas vi inte ska vara kopplat till råttan nu? Ja, det får inte vara en tvåa där. Kuvert nummer 19. Er vinst ikväll, den kommer inte att bli 100 000. Miljonen är fortfarande kvar. Och nu så ska vi faktiskt få se den rätta ordningen. Drakens år hade varit rätt svar. Jag tror att jag är grisens. Ja. Bara sådär. 100 000 slänger jag här. Och er nästa fråga, den ser ut så här. Vilken stad ut med Route 66 ligger på kortast avstånd från Chicago? St. Louis, Oklahoma City, Tulsa eller Albuquerque? Nu kopplas rätt svar till det lägsta beloppet, som är 3000. Jaha, ja. Route 66 går från Chicago till Los Angeles. Så. Albuquerque är ju bara ett namn på mig. St. Louis. St. Louis däremot, det är ju uppe i South Dakota eller Minnesota eller så. Tulsa tror jag ju ligger längre ner. Ja, längst bort. Oklahoma City känns för mig som att det ligger längre söderut än St. Louis. Vi tänker oss att det ligger längst norr. Oklahoma, det ligger väl lite mer i mitten. För Chicago ligger ju uppe vid de stora sjöarna där. Ja. Så det ska ju vara den som är längst norrut kan man ju säga, eftersom den går ner till Los Angeles. Min magkänsla är ju att St. Louis ligger närmast. Alltså, det var det första jag bara kände. Ta känslan. Ja, vi får köra på den enda känslan vi har där, att det är St. Louis. St. Louis som har kortast avstånd till Chicago. Kom igen, känslan. Vilket kuvert är kopplat till St. Louis? Kuvert 13. Ni kommer inte gå härifrån med 3 000 kronor. Ja. Yes. Yes. Bra! Ja. Oh. Vilken känsla du har, Jonas. Va? Igen? Yeah. Vi ska få se på den rätta ordningen. St. Louis ligger i Missouri. Tulsa och Oklahoma City ligger i Oklahoma. Albuquerque i New Mexico. Ja, ni lyckades. Ni har fått bort 3000-ingen. Väldigt bra. Ja, du är på rätt sida i varje fall. Ja då, helt rätt sida. Vi ska strax gå vidare i vårt spel här, men först så ska vi förflytta oss till Bingolotto och direktsändningen där vi har en nervös vinnare som står redo att spela miljonspelet. Välkomna ska ni vara till Bingolotto-studion. Vi håller ju på och värmer upp för fullt inför kvällens program. Och vi tänkte börja med miljonspelet. Hejsan Annika. Hej. Välkommen hit. Tack så mycket. Du, vi har ju 5 kuvert framför oss här. Ja. Och i ett av kuverten så finns det 1 miljon. Det lägsta beloppet du kan vinna är 100 000. Men vi siktar väl på miljonen, eller hur? Ja. Och snart ska du få göra ett av de här kuverten till ditt kuvert. Men först måste du slänga 2 kuvert. Vilket börjar du med? Yes. Kuvert 2. Din vinst, den blir inte 300 000. Ja, miljonen finns fortfarande kvar. Vilket kuvert slänger du nu då? Jag tror jag slänger 4. Kuvert 4. Du kommer inte gå härifrån med 200 000 kronor. Nu du. Nu finns det 100 000 här, det finns 500 000 och det finns 1 miljon. Vilket kuvert gör du till ditt kuvert, Annika? Jag tar 5. Kuvert 5. Nu kommer jag kolla i kuvert 1 och 3. Sen slänger jag det lägsta beloppet, okej?
poäng i kvart tre. Nu har du ett val. Nu kan du välja att behålla ditt kuvert eller så byter du kuvert med mig. Jag byter. Du byter? Ja. Slänger här. Nu vet vi att din vinst finns i kuvert 1. Är du redo? Din vinst i miljonspelet, den blir... den blir 500 000! Ja! Annika! Grattis! 500 000 blev det! Och nu är det så här att det kan vara du som får stå här och spela tillsammans med mig nästa gång. Vi kommer nämligen dra en vinnare i Bingo Lotto som jag drar igång om en liten stund på serie- och lottnummer. Och då måste ni ju ha en lott. Så att har ni ingen lott, skaffa en nu på bingolotto.se. Eller så laddar ni ner en lott via vår Bingo Lotto-app. Så kan det som sagt vara du som får stå här och spela miljonspelet tillsammans med mig. Missa inte upplösningen Upp till miljonen som drar igång om en liten stund. Men missa oss inte heller. 7:00 i 7:00. Puss och kram från Göteborg! Annika! Bingolottos Upp till miljonen presenterades av Mio, möbler och heminredning, och fritidsresor, Blue Village familjehotell vid stranden. Bingolottos Upp till miljonen presenteras av lekmer.se, leksaker, barnkläder och babyprodukter, cdom.com, hemelektronik, film och musik. Välkomna tillbaka till Bingolottos Upp till miljonen. Nu är det spännande. Det är bara den rafflande upplösningen som återstår. Och det gäller också vår tittarfråga. Nu har ni bara en minut på er innan telefonslussarna stänger. Ta chansen och ring in och svara rätt nu så kanske ni kan bli 50 000 kronor rikare. Håller du på att bryta ihop här nu, Maria? Ja, jag har svårt att andas. Nej, nu är det bara två frågor kvar. Ja, nu är det bara två frågor kvar. Och miljonen, den är fortfarande i spel. Ja. Ska vi köra på? Absolut. Det är nästa finalfråga. Den ser ut så här. Vilken molntyp befinner sig vanligen på minst avstånd från jordytan? Altostratus, cumulus eller cirrus? Nu kopplas det lägsta beloppet till rätt svar. Och ert lägsta belopp nu är 40 000. Har du hört talas om altostratus? Ja. Det känns helt. Och cumulus. Cumulus och cirrus, det är väl såna här, de vanligaste, va? Ja. De ena är de här som är små och ulliga, och de andra är de här som är jättehögt upp. Men vilken är vilken? Och vad kan altostratus vara? Men det låter som det är alto, högt. Mm. Alto. Vad ska det säga? Stratus. Alto. Det kan vara ju stratosfären. Nej, jag har ingen aning. Jag skulle tippa på cumulus. Ja, jag känns som jag har ingen liksom... alltså, nej, jag tänker mig att cumulus är de här vanliga regnmolnen som är ganska långt ner. Mm. Kanske, och att cirrus är de här som är även på soliga dagar. Mm. Om båda tror att det är cumulus som är närmast så vore det väldigt dumt att inte ta den. Jag har bestämt er. Ja. Cumulus. Cumulus. Precis. Vilket kuvert är kopplat till cumulus? Kuvert 20. Och det är också ett felsvar där borta i början. Ja. Er vinst ikväll, det kommer inte att bli 40 000 kronor. Alltså, va? Vi tar och tittar på den rätta ordningen. Hade ni svarat cirrus så hade miljonen åkt. Mm. Men ni båda trodde på cumulus. Okej. Okay. Nu har vi en fråga kvar. Er sista fråga för ikväll. Frågan som skulle kunna göra er 1 000 000 kronor rikare. Oh, herregud. Är ni redo? Ja. Vilket av följande tv-program hade premiär senast? Bingolotto i TV4 eller Efterlyst i TV3? Nu kopplas det rätt svar till det lägsta beloppet som nu är 150 000. TV4 firar väl 20 år förra året, tror jag.
Och då drog det igång 1992. Och jag tror Bingolotto nästan var med från starten. Så säger 92-93 den gång. Ni kan efterlita kommit då. Men TV3 fanns väl före TV4? Det började ju sändas på 80-talet va? Men hur länge har Efterlyst funnits där i TV3? Leif Loket Olsson är äldre än Hazaro. Bra, bara precis. Men har han haft det hela tiden? Hasse. Eller har han bytt där också? Ja, jag har aldrig talat som att någon annan har haft det. Men han är ju inte purung om vi säger så. Han har ju varit med ett tag han också. Vad tror du? Vad är magen nu då? Ja, magen är uppror. Man vill inte liksom svara nu. Nej, men Efterlyst. 150 000 är rätt bra som också. Ja. Vi kommer någonstans då också. Ja, vi kör på Efterlyst. Ni tror att Efterlyst var det tv-programmet som hade premiär senast? Ja. Vilket kuvert är kopplat till Efterlyst i TV3? Nej. Kan jag be få kuvert nummer 2, tack. Jag ska bara hålla i den så. Så får ni ta med er kuvert nummer 18 och komma med ut på golvet, tack. Nu vet vi att er vinst finns i kuvert nummer 18. Hur går era tankar just nu? Lite besviken, men man kommer väldigt långt med 150 000 också. Maria och Jonas. Er vinst ikväll, den kommer att bli 150 000 kronor. Det är fantastiska pengar. Jättegrattis. Vi ska bara för ordningens skull se vad miljonen låg här i. Yes, där fanns den. Vi ska också få se den rätta ordningen. Bingolotto hade alltså premiär 19 oktober 1991. Men ni har varit underbara. Ni får mer 150 000 kronor. Det är förbaskat mycket pengar. Stort grattis! Det var allt för Upp till miljonen för den här gången. Men nu har ni där hemma chansen att vinna massa pengar, resor och andra härliga vinster i Bingolotto som jag drar igång precis just nu i 7:an. Vi ses där. Puss och kram. Bingolottos upp till miljonen presenterades av Mio, möbler och heminredning. Fritidsresor, Blue Village, familjehotell vid stranden. Lekmer.se, leksaker, barnkläder och babyprodukter. Och cdon.com, hemelektronik, mobiltelefoni, film och musik.